might love you for an hour, then they'll change in a minute. I need that love that's like a tower. Don't hold back or be frigid. I had a dream that I got. Det gick inte bra för mig de här matcherna. Jag var inte uppvärmd och var trött. All right boys, det är dags för andra gamet. Jag kör solo versus duo nu. Så det blir spännande. Förra gamet var ju nästan solo 3 förra gamet, så jag hoppas solo duo kan funka. Tänk att vi landar lite längre bort här vid Bayern. Nu har jag fixat mina settings också så det ska funka. Okej, det var två som landade i huset där på ögonen. Okej. Okej, lite armor. Ska ju vara en till här. Jag såg att jag hade en heartbeat där nere. Borde typ gå och hämta den alltså. Inget på heartbeat. Stop in power. Den är nice. 46 meter, en. Nice. Jag har råd med self. Skulle dock behöva spara till loadout. Jag vet inte vad som är bäst. Kanske luta lite till loadout. Fast jag behöver typ inte ens loadout alltså. Jag har inga vapen ändå att spela med. Det är den. Gas mask. Den är här uppe i berget så. Oj, jävlar, många det är här. Det är riktigt många här. Nej! Nej! Va? Jag vet inte riktigt. Man brukar inte heta Magic om man inte fuskar. Men jag tror inte han fuskar, jag ser inte ut som det. Let's go. Ser inget här, det verkar vara olootat. Oh shit! Vart fan kom de ifrån? Jag kommer köpa self-revive här. Kus, visste han att jag kom? Ja, jag hörde dig, brorsan. Kus, visste jag att jag kom? Stopping power på as well. Det är starkt alltså. Satan. Oh jävlar vad han...
Det var sass. Det var sass. Det kändes lite... Ja, nej. Det var GG. Ja, det där gick inte bra. Gick ner till 4 i KD nu. Från 6 i KD till 4. Jag tänker vi kör en solo. Testar nu. Om vi kan boosta KD:n lite. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Moving. Enemy team is tracking your position. Enemy UAV overhead. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Hur? Alltså jag undrar hur han träffar mig alltså. Hur ser han mig? Helt sjukt. Jag fattar inte hur han kan se mig där alltså. Jag såg knappt han. Och jag stod liksom... Nej.